Evo kako je veliki Ingmar Bergman definirao što je to vučje doba, ili bolje rečeno vučji sat. To je vrijeme između ponoći i zore, kad većina ljudi umire, kad je san najdublji, kad one koji pate od nesanice proganjaju najdublje tjeskobe, kada demoni i duhovi dominiraju. I tako dalje, i tako dalje. Strašno. Ali ne očekujte naravno od Bergmana da će vukovi sljedećih sat i pol napadati ljude. No strava koja progoni Bergmanove likove i bez toga je gore od bilo kakvog Freddya ili Jasona. Vučje doba Bergman je režirao 1968. Od njegovih stalnih glumaca u filmu se pojavljuju Max von Sydow, Ingrid Tulin, Erland Josephson i Liv Ullmann. Kan de flytta stolen där? Kan du sänka lite grann? Har du varit nere? Ja. Tagning. Kamera. Börja. Jag har inte mer att berätta. Dagboken har jag fått. De undrar varför jag tänker stanna här. Vi har levt i det här huset i samling nästan 20 år. I vinter kan jag dra in till fastland och arbeta i affären. Det har jag gjort förr om morgonen. När vi hade besvärligt med pengar. Barnet kommer om en månad, har doktorn sagt. Jag var till undersökning i maj för vi reste hit ut sista gången. Det var på en fredag, minns jag. Det var ganska sent. Tidtiden, tror jag. Men det var lyst fortfarande. Jag har tänkt stanna här till augusti. Vi skulle vara alldeles ensamma. Han ville inte se ett människa här. Han var rädd. Han tyckte om att jag var tystlåten. Han tyckte om att... Vi kom fram vid 3-tiden om morgonen.
Vi fann en kärr i ett skjul på strand. När vi kom fram blev vi glada för att se att äppleträd blomstret. Sen upptäckte vi fotspår i rabatten under köksfönstret. Johan blev lite förarget. Men vi tänkte inte mer över det för... Vi var glada. Vi var glada över att vara hemma hos oss igen. Johan var lite orolig. Han var lite orolig när det gick dåligt med arbetet. Och det hade gjort i den senaste tiden. Så var han förfärligt sömnlös. Han var rädd. Liksom mörkrädd. Det hade blivit svårt under de sista åren. Nu vet jag. Vad då? Jag ska rita av dig. Nej. Jo. Nej. Det kan jag väl få. Nej då. Du, om du sätter det där borta. Nej. Hur gör det? Åh nej. Upp med dig, tjockis. Här? Nej, där, lite längre tillbaka. Där ja. Så. Fryser du? Nej. Det visste jag. Nej, sitt. Sitt precis som du brukar. Rätta inte på dig. Och så dra ner rocken lite grann över axeln. Så ja. Och så kan du hålla upp håret lite grann så att jag ser nacken bättre. Där ja, så ja. Och har jag glasögon. Och tänk. Nu har skalmen gått åt helvete igen. Så där ja, kan du sitta stilla så. Ja.
Om jag dag efter dag tålmodigt ritade av dig. Hej! Jag har inte visat det för någon. Så jag har ritat av dem. Det här är den vanligaste figuren. Han är nästan ofarlig. Jag tror han är homosexuell. Sen är det den gamla damen. Hon som ständigt hotar att ta av sig hatten. Vet du vad som händer då? Nej. Mm? Jo, ansiktet följer med, förstår du. Här är den värsta av dem. Jag kallar honom Fågelmannen. Jag vet inte om det är en verklig näbb eller om det bara är en mask. Han är så egendomligt snabb. Så lär han vara släkt med Papageno i Trollflöjten. De andra. Köttätarna. Steklarna. Särskilt spindelgubbarna. Skolmagistern med pekpinnen i byxorna. Och så de... alla de tjattrande, metallhårda kvinnorna. Du måste vara vaken en stund. Om en timme eller så är det dagar. Sen kan jag sova. Det är egentligen en väldigt tidsrymd. Men det här börjar den. Tio sekunder. Det är sekunder. Ser du så länge de var? Ja, minuten är inte slut än.
säg någonting. Ja. Prata med mig, Alma. Du? Det är nog jag tänkt på ganska länge. Hör du på? Mm. Ja, nu har vi levt tillsammans i 7 år. Nej, var inte det jag skulle säga. Jo, nu vet jag. Är det inte så att gamla människor som har levt en hel livstid tillsammans börjar likna varandra? De får till slut så mycket gemensamt att inte bara tankarna deras, men ansiktena deras får samma uttryck. Vad tror du det beror på? Jag önskar att vi blir så gamla att vi tänker varandras tankar. Och att vi får små torra och skrumpna alldeles likadana ansikte. Vad tror du om det? Sov du? Kom nu. Jag kommer så går vi. Ja. Ja. Se inte så förskräckt ut, barn. Jag är inte farlig. Ge mig din hand. Ja. Känner vi min hand nu? Fingrarna. Ådrorna under huden. Vid min ålder har man ju lite kalla händer. Jag är ju i alla fall 216 år. Nej. Vad är det jag säger? 76 menar jag. Nej. Nej, nu ska väl jag gå vidare. Vänta. Vad var det nu jag skulle säga? Ja, nu kommer jag ihåg det. I hans svarta axelväska som ligger under sängen finns det där blocket med teckningar. Så. Söker dem. Säg till honom att inte göra det. Och så en sak till. I samma väska gömmer han sin dagbok. Läs den. Nej. Nej.
onsdagen den 22 juli. Jag har just varit sjuk. Inte särskilt mycket, men ändå obehagligt nog. Förlåt att jag stör, men jag har i flera dagar övervägt det lämpligaste sättet att närma mig er. Till slut fann jag det hövligaste att gå rakt på sak. Mitt namn är von Merkens, baron von Merkens. Borg? Som ni möjligen vet så är det jag som äger den här ön och jag bor på det gamla slottet på norra sidan, ni vet. Skulle ni och hustru möjligen vilja äta en enkel familjemiddag hemma hos oss? Det vore förfärligt älskvärt. Ja, det blir mycket enkelt, men ett gott vin kan jag bjuda på. Vårt laxfisk är ju berömt, inte sant? Adjö då. Ja, jag borde kanske säga att min hustru och jag hör till era beundrare. Jag törs kanske säga till era varmaste beundrare. Torsdagen den 27 juli. En mycket varm, disig dag. Jag är fortfarande illamående efter min sjukdom. Ser du där märket? Du måste vara lite försiktig, min älskade. Annars slutade det med katastrof. Minns du inte? Jag skulle bort på en fest och hade min gröna brokadklänning. Efteråt hade jag sån besvär med att sätta upp håret igen. Och så glömde jag mina handskar. Jag har något som jag måste tala med dig om. Jag har fått ett brev som jag måste visa dig. Det är avsänt igår. Så här är det. Ni ser inte oss, men vi ser er. Det nesligaste kan hända. Drömmarna kan bli uppenbarade. Slutet är nära. Källorna ska torka. Och det blir andra vätskor som ska fukta era vita lår. Så är det bestämt. Jag blev nästan illamående då jag läste. Så heter jag om händerna. Har du feber? Alltid när jag ska träffa dig är jag så upprörd. Kan du förstå det? Jag går som i en dröm hela eftermiddagen. Alla sysslor blir overkliga och meningslösa. Hjälp mig med blixtlåset i klänningen, är du söt? Jag brukar alltid haka upp sig.
det blåser bra. Men det är grant, eller hur? Det måste vara en önskeplats för en målare där. Vi har ju levat här ganska länge. Man återvänder till platsen för brottet så att säga. Och begår nya brott. Ni ser trött ut. Överanstränger inte. Jag menar vår ålder är rekommendabelt med viss försiktighet. Ungdomen är ju mera hårdhudad än. Ja, jag vet vad jag talar om. Mitt namn är Herbrandt, kurator. Jag tummar på själarna och vänder ut insidan. Och vad får man se? Ja, det behöver ju inte tala för er. Ni är ju konstnär, ni känner män på hjärtat. Vem har inte sett er ansiktsstudier för att inte tala om felporträtten? Varför ser ni på mig sådär? Blir ni ond? I nerven och olag? Är det något som plågar? Håll käften! Håll käften! Jeg tror jeg må be dem litt mer penger. De jeg fikk først i måneden er nesten slutt. Jeg må betale jeg affæren neste gang vi drar inn til fastlandet. Dekningen er på 176,50 som mjölk. Nei, du skal ikke bare hive fram penger på det sättet. Du skal se på mine rekenskaper. Faktisk ganske viktig i alle fall for meg. Jeg fikk altså 500 den tredje. Så gav de mig den här filten. Den var ganska dyr och kostade 35. Den är skön och varm att ha när jag må ligga ensam. Och så är det för räkningen i affären. Den blev stor eftersom jag måste köpa mjöl och socker och konserver. Det blev över 200 kronor. 219. Så har jag fick pengar och frimärker. Och kedjen på cykeln min. Och nya batterier till radio. Och potatiskalaren. Och så är det tvål och tvättmedel och nagelborste. Du måste förresten köpa en ny tandborste, den du har ser förskräcklig ut. Ja. Ja, den gör det. Så är det 50 kronor till din pojkes födelsedag och frimärke 75. Det blir 500 kronor så när som 7:36. Du kan räkna efter och se om det stämmer. Vi är bjudna till slottet på fredag. Jag vet det. Hur vet du det? God dag. Ja, får jag lov att presentera min hustru Corinne? Hjärtligt välkommen. Välkommen. Min mor, grevinna von Merkens. Min bror Ernst. Gläder mig. Det gläder mig. Här är arkivarie Lindhorst. Så roligt att möta er, jag är en av era varmaste beundrare. Ja, och detta är kurator Herbrandt. Angenämt. Ja, vi har visst råkat förut. Vill ni ha en drink? Det skulle vara så roligt att se på utställningen av en Jag trodde ni hade bott här i flera månader. Jag tycker vi har hört talas om er så länge. Men tiden går ju så fort. Tänk så roligt att ni ville komma. Jag får lite mer. Jag får lite mer.
Vilken sån jävla piga, va? Men hon är billig förstås. Och min bror har inte råd till bättre. Jag blir observerat att orsaken till att det är soppa blir så illa serverad i att jag... Förresten, hur mycket tycker ni om resor? Jag älskar att resa, det finns ingenting så stimulerande. Alma, ett ovanligt och vackert namn. Ja, för mig är det fullkomligt oförmögna att känna aggression. Har jag en viss byråkratisk hämndlystnad kan jag kanske åstadkomma. Det lär ju vara en njutning att bli förödmjukad. En av huggtänderna i behåll. Skål! Jag vill nu mena bli älskad. Jag köpte en tavla av en känd konstnär på den tiden. Jag har inga kommentarer, bäst Ernst, och så hängde jag tavlan upp och ner i min salong och så bjuder hem konstnären tillsammans med en massa trevliga människor som förstod sig på ett gott skämt. Så vi skrattade den gången. Gud vad vi skrattade. Vad säger ni, en konstnär? Var det inte ett roligt skämt? Såren äras aldrig, varet upphör inte att flöda. Infektionen är konstant. Sen blir det snabbare eller långsammare mot slutet. Det är hjärtats motståndskraft som avgör. Jag magrar oavlåtligt. Reser världen runt och frågar specialister. Ibland stannar det av, som nu i sommar. Men sen börjar det igen. Min man säger att det är själsligt, att det började när vi förlorade våra pengar. Men jag försnillade familjens pengar. Jag är den skyldige, min oredlighet. Varför sitter Lindhorst här i vårt bord? Eller kan vi inte sälja och komma härifrån? Min skuld, allt detta lidande, min skuld. Och då skrek jag... Era mediciner är åt helvete. Det går inte över. Det går aldrig över. Ni måste operera bort det eller skära av det. Nej, jag är ju en gammal kärring. Det finns väl en gräns. Då flinade han, den där professorn. Och sa, nej, fru grevinna, någon gräns har jag då aldrig hört talas om. Ja, vi har barn. Två pojkar. Jag är inte här. Åh, oh, nej, de lever hos en onkel. Ja, det är visst bekanta till er förresten. Ni känner visst Veronica Fogler mycket väl efter vad jag har hört sägas. En oerhört vacker kvinna. Veronica Fogler, en charmant kvinna. Har ni träffat henne? Verkligen mycket charmant. Ett sånt hat som i de ögonen. Jaha, då dricker vi kaffet i biblioteket. Mitt herrskap, får jag bjuda på en liten dockteaterföreställning för att förströ oss. Får vi släcka ljuset? Så där, ja. Våra hedersgäster. Nu var våra hedersgäster. Musik.
centralflöjten är det stora exemplet i ett ögonblick. Jag ska genast bevisa. Taminos ledsagare har just lämnat honom på den mörka palatsgården utanför vishetens tempel. Och ynglingen ropar i djupaste förtvivlan: och evig natt, wann wirst du schwinden, wann wird das Licht mein Auge finden. Dessa ord upplever den där sjuke Mozart med hemlig närhet. I körens orkesterns svar blir också: balt, balt yngling, oder ni. Den skönaste, mest uppskakande musik som någonsin skrivits. Tamino frågar: lebet den Pamina noch? Den osynliga kören svarar: Pamina, Pamina lebt noch. Hör den egendomliga, ologiska men geniala indelningen: Pamina, Pamina. Detta är inte längre namnet på en ung kvinna. Det är en formel, ett besvärjelseord. En naiv text, kort sagt, ett beställningsstycke. Och så konstens högsta uppenbarelse. Eller hur, herr konstnär? Förlåt mig. Jag kallar mig konstnär i brist på bättre beteckning. I mitt skapande finns ingenting självklart. Mer än tvånget. Helt och hållet utan egen förskyllan har jag blivit utpekad som någonting särskilt. En kalv med fem ben, ett monstrum. Jag har aldrig kämpat för den positionen och jag kämpar inte heller för att få behålla den. Men för all del, jag har nog känt storhetsgalenskapen fläkta mig om pannan. Men jag tror mig vara immun. Jag behöver bara för ett ögonblick betänka konstens ringa betydelse i människornas värld för att bli avkyld. Det hindrar inte att tvånget kvarstår. Så talar en konstnär. Ja, men det här är ju en verklig bekännelse. Vilket mod, vilken klartänkthet. Jag förstår att vi höjer en skål för vår konstnär. Han är inte bara en geni, han är en tänkare också. Förbannar mig, det anade jag inte. En prunkande ros i ett hår. Åh, jag kommer stå till kinden, magen. Och så är det blöde bestämt. Här är min nästyck. Nej, den är ren. Vår konstnär har blivit tänker jag som du bär mig så klumpigt åt. Hallå, du har tokat för mig. Var lite hos mig nu. Han sover i kommunetten, det är därför han talar så lite. Kom, får vi lite luft vid. Det slottet kärna är faktiskt i 1400-talet. Och det har varit familjens ego sedan slutet av 1500-talet. Vi blev lite exalterade, det är inte att undra på. Vi lever så isolerade. Vi skrämde er helt enkelt. Men nu går ni inte ifrån oss, eller hur? Ser du, Corinne, så här på natten är vårt slott faktiskt ganska vackert. Ja, det skulle vara på natten då. Åh, mitt strumpeband! Nej, nej, vänd dig bort, kurator, här. Var det den stod i vägen då? Ernst, din vän, var är du? Jag gick lite avsides. Jag skäms över att parken är så vanvårdad. Tänk för 10 år sedan. En mönsteranläggning som består... Vi kysser aldrig varandra, har du tänkt på det? Jag kan nästan regna våra kyss. Det finns något som skrämmer mig till vanvett. Jag möter en främmande man på vägen. Vi samtalar om ditt och datt. Plötsligt vänder han sig om.